Hallå YouTube! Idag tänkte jag att vi skulle testa Biltemas bilvårdssortiment här för att se om grejerna funkar bra eller inte. Jag har faktiskt inte testat deras kemikalier så mycket. Deras mikrofibergrejer har jag testat förut, de brukar jag köra med så jag vet att de funkar bra. Men jag är riktigt nyfiken på att se hur all shampoo, färgtvätten och allt det där kommer prestera. Och med mig här har jag en svart Audi A6 som är riktigt snygg, men den är rejält smutsig som ni kan se. Har inte blivit tvättad på ett tag. Det finns mycket asfaltsfläckar och annat på den. Så jag tänkte att det kunde vara en bra kandidat för att se vad Biltemas grejer går för helt enkelt. Och jag vill även passa på att säga att det här självklart inte är en sponsrad video, utan jag har köpt allt det här själv och jag var bara nyfiken på att testa det och så att ni tittare ska se om det är bra grejer eller inte. En till grej jag vill säga är att jag kommer lotta ut allt det ni ser här till ett värde av ungefär 800 spänn, om inte mer. Och allt ni behöver göra för att vara med i den tävlingen är att subscriba, likea videon och kommentera. Så försök komma på något bra att skriva, så kommer jag kolla igenom alla kommentarer om ungefär en månad och välja en lycklig vinnare. Ja, då kör vi! Och det första jag börjar med är att applicera den här fälgrengöringen på fälgarna, så får det ligga och verka lite. Som ni kan se så blir den lila när den reagerar med bromsdammet, som många andra fälgrengöringsmedel. Och efter det så går vi på med avfettningen här, eller kärborttagaren. Och jag kommer bara spruta den på sidan av bilen och bak på bilen, för det är där majoriteten av asfaltsfläckarna finns. Det är rätt sällan som jag sprutar på asfaltsborttagare på huven och taket på en bil. Och den gjorde väl ett okej jobb på att lösa upp asfaltsfläckarna. Den löste inte bort allt som ni kan se här. Den började lösa upp det efter ett par minuter, men den fick inte riktigt bort allt. Kanske var dumt att jag valde en svart bil, men det var den som jag hade närmast till hands som var så här smutsig. Och när medlen har legat och verkat ett tag så är det dags att skölja av allting. Och jag börjar från tå till topp med avsköljningen här. Fälgrengöringen överraskade mig positivt. Den fungerade riktigt bra. Den är direkt jämförbar med till exempel Sonax fälgrengöring. Så jag har ingenting ont att säga om den egentligen. Och sen tänkte jag även testa Biltemas shampoo här som i en foam gun för att se om det kommer funka bra. Det är någonting jag brukar göra ibland, att jag blandar shampoo med lite vatten och testar det i en foam gun så här. Och den gjorde väl ett helt okej jobb på det. Det blev ju inte jättetjock skum som man kanske kan misstänka. Det är ju trots allt bara ett shampoo. Och medan det får ligga och verka lite så tar jag och rengör fälgarna här. Och då använder jag mig av Biltemas fälgborste och deras mikrofibervante så här, som man kan stoppa in alla fingrar i. Och den är riktigt bra för att komma åt mellan ekrarna och framsidan av fälgen helt enkelt. Den kommer åt rätt bra. Man kan även använda penslar, mjuka penslar om man vill det. Men jag tycker att den här funkar alldeles utmärkt för 90% av alla fälgar där ute. Och man kan även rengöra bakom ekrarna så här.
Och jag brukar även rengöra däcksidorna. Då använder jag mig utav man kan använda vilken borste som helst egentligen så länge den är lagom hård för det. Man kan använda en diskborste. Det finns speciella däckborstar som man kan köpa. Eller om man använder typ som en nagelborste, funkar också alldeles utmärkt. Och anledningen till varför man vill göra det är för att dels för att det ser snyggt ut och ha rena däcksidor, men också för att om man använder någon typ av däckpolish eller däckglans så kommer det att fästa mycket bättre på en ren däcksida än en smutsig. Och när vi är klara med det så är det dags att skölja av bilen än en gång. Och för schamponeringen så använder jag mig alltid utav 2 hinkar. Så kallade tvåhinksmetoden. Och jag använder såna här grit guards i botten av hinkarna också. För det förhindrar att man fångar upp små gruspartiklar och så när man ska doppa tvätthandsken eller svampen eller det man nu vill använda. Och i den ena hinken så har jag bara rent vatten och i den andra hinken så har jag tvålvattnet då. Och tanken är att när man är klar med en panel så sköljer man av vanten i det rena vattnet och doppar den sen i schampovattnet innan man går på nästa panel. Och det kanske kan låta lite överdrivet och löjligt, men det gör faktiskt skillnad när man tvättar bilen. Risken för tvättrepor blir betydligt mindre om man använder den här metoden. Och vid schamponeringen så börjar jag alltid från topp till tå. Jag börjar med de minst smutsiga ställena först, det vill säga taket och huven. Och sen arbetar jag neråt mot bilen. Här kan ni se en rätt positiv sak med mikrofibervanten här, att man kommer åt väldigt bra med den jämfört med en traditionell svamp. Och inte nog med det, en mikrofibervante är mycket mer skonsam mot lacken. Risken för tvättrepor är betydligt mindre med en mikrofibervante jämfört med en traditionell svamp. Och när vi är klara med hela schamponeringen så är det dags att skölja av bilen en sista gång här innan vi går vidare med torkningen. Och när man torkar av bilen så brukar jag vilja använda en mjuk mikrofiberduk med långa fibrer. Det tycks suga upp vattnet bättre. Och samma sak här som vid schamponeringen, att jag börjar från topp och går neråt. Och fönstren funkar alldeles utmärkt att torka av med en fönsterskrapa här. Men jag skulle aldrig använda en skrapa för lacken, för det repar faktiskt. Och när vi är klara med avtorkningen så är det dags att lägga på något sorts skydd här. Och då använder jag Biltema Supergloss. Och den fungerar ungefär som en quick detailer. Den var ganska lätt att arbeta med. Det kunde bli lite ränder och streaks efter man hade spritt ut medlet. Men för att bli av med dem så kan man bara putsa bort det med en torr mikrofiberduk, så blir man av med det.
Här testar jag och ser ifall vattnet pärlar sig på lacken. Och den gjorde den väl helt okej. Vattnet låg ju helt platt innan, så någonting har den gjort. Sen var jag sugen på att testa Biltemas glasrengöring som ska lämna efter sig en vattenavstötande yta. Så jag tänkte att jag skulle testa den här. Och vad kan jag säga om den? Jo, den gjorde ett okej jobb på att rengöra glaset och lämna en fin yta. Men den vart inte särskilt vattenavstötande, som jag ska visa här snart. Vill man ha en väldigt vattenavstötande yta på glaset så går det bra att använda sprayvax eller quick detailer. Det har jag gjort förut och det funkar hur bra som helst. Så här kan ni se att vattnet vart inte särskilt vattenavstötande. Det rinner av väldigt långsamt och det la sig ganska platt över rutan där. Så det var inte särskilt vattenavstötande. Och jag körde supergloss på hela bilen förutom på bagageluckan, för där vill jag testa Biltemas flytande vax och se hur det presterar. Och när det har blivit matt så är det dags att buffa bort det. Jag testar att dra med fingret här, och drar man bort vaxet så är det dags att torka av det med en mikrofiberduk. Och det var inte det mest lättarbetade vaxet jag har varit med om. Det var lite envist att få bort här på vissa ställen. Jag vet inte om det syns så bra här på kameran, men som ni kan se där var jag tvungen att andas lite på det för att få lite imma för att ta bort det där. Och det vart lite smuligt också, som det kan bli med billigare vaxer. Sen var det dags att testa Biltemas däckpolish. Och det här medlet kändes inte särskilt drygt. Det kändes nästan lite utspätt, så man var tvungen att applicera rätt mycket. Jag sprutade på ett par extra gånger på trasan här för att sprida ut det. När man väl hade arbetat in medlet på däcket så gav det en rätt schysst finish på det. Det jag kan säga var att det var lite fläckigt på sina ställen, så man var tvungen att arbeta in det väldigt ordentligt. Och på instegslistorna här och sparklådan så kan jag ge ett tips om att använda superglossen och spraya på det och torka upp eventuell damm och sånt som finns här för att få en riktigt snygg och skyddad yta. Och sen så ville jag testa Biltemas interiörtvätt lite snabbt här. Tänkte att den här videon skulle vara fokuserad på exteriören, men jag ville testa och se vad den här gick för också. Och den var jag väldigt nöjd med. Den gav ett väldigt bra resultat. Den fick bort all smuts och lämnade efter sig en svart matt yta. Och här kan vi se hur resultatet blir. Det blir rätt snyggt när man följer den här metoden. Och sen tänkte jag testa interiörtvätten på gummimattorna här och däckpolishen faktiskt. För att på baksidan utav däckpolishflaskan så står det att man kan använda det medlet till att dressa upp gummimattorna i bilen. Så då tänkte jag att vi skulle testa det. Och vissa tycker inte om att
inte ha något medel på gummimattorna efter man har rengjort dem. Men jag kan säga att den här gav inte någon hal yta och jag torkar alltid upp eventuellt överflöd utav medel också. Och här har vi resultatet. Jag låter det tala för sig själv. Tycker att man kan få till väldigt bra resultat även om man använder Biltemas produkter. Nu är det långt ifrån mina favoritgrejer att använda, men med tanke på att de är så billiga som de ändå är så skulle jag väl säga att det helt klart kan vara värt att ha i sin arsenal. Det jag tyckte om mest var nog fälgrengöringen. Det jag tyckte om minst var nog deras fönsterputs som lovade en vattenavstötande yta. Och om ni gillade den här videon så kom ihåg att subscriba, likea och kommentera. För då är ni samtidigt med i utlottningen av allt det jag har använt i videon idag. Ta hand om er, ses nästa gång. Ha det!